så, då kör vi Pugge. Ja. PUBG med mig. Ja. Och mig. Och han. Och mig. Just det. Mig och han. Mr. Frasse är tillbaka. Mr. GB. Gandalf. Biljas. Precis. GB-gubben. Gandalf Baggins at your service. Åh, en pistol. Åh, en flashbang. Åh, han har en pistol. Pistol. Helvete, här låg det vapen. Ja. Och glöm inte att lämna en like för min puck. Do not forget to leave a like for you who don't understand Swedish. Ja, ni som inte förstod engelskan hörde nyss vad Mr. FRS sa. Absolut. Jaha, jag tippar topp 10 totalt i teamet har vi 10 kills. Sen hur det fördelas, det skiter jag i. Det är inte mitt problem. Är det något där nere, Peter? Var bara skit här. Ja. Gul marker tänkte jag. Kan vi försöka ha fått oss. Men fan, driver du eller? Nej. Det var skjutna, va? Har du folk på er? Ja. Han har. Kommer från distans. Kom igen. Skjutade. Nej. Helvete. Han kom från distans. Jävla skit. Den där pip hade SLR. Det är bra för er två att se. Hur många var de? Det är bara jag ser en. Ja men kom och döda dem för fan. Kom hit. Kom och slå ihjäl mig. Jaha. Slå ihjäl mig sa jag. Inte brinna ihjäl mig. Han eldade upp dig. Jävla stockholmare. And we are expecting Mr. Gandalf Baggins here. And yep. What's he gonna do? What's he gonna do? Ja, det är klart som fan inte den träffar, vet du. Var det mer som hängde sig själv? Alltså vad fan? Skojar du? Nytt game, nya taget. Kom igen nu! 110% från start. Fucking... Jävla skit. Jag är på väg. Ökar, han står bara där inne. Han står innanför dörren till höger. Direkt. Över dörren så går till vänster. Bra. Nej, dörren! Slå igen han! Eller är det? Får han låta han lida den där jäveln? Låt han lida! Bra! Det känns bra att slå igen han. Ja, evs! Vart fan kom den där ifrån då? Ja, på kullen bakom. Det går så jävla bra! Där är han! Framför dig! Åh, vilka... Ja, du. Så en kar av alla vapen. Det går så jävla bra. Ja. Men försök själv att kontrollera mina hus. Men snackar jag med dig, jag snackar om hela jävla gamet. Det är ja, bara kul. Är. Jag är lugn. Jag tycker det bara är så jävla, jag tycker det är så jävla kul. Ja, tre muppar på försöker att göra bra game liksom. Hur går det då? Tredje försöket. Nu kör vi. Se hur det här går det. Jag körde Battlefield, då var det Morotsson, Kung Kattunge och Sargent Kvinto. Kung Kattunge. I mitt lag.
Kan vi inte hitta på något bättre namn nu? Hörrni, kom. Ja, jag ska låta lite här först. I will pick you up. Ska vi byta ställen nu? Men snälla någon, har ju hela helgen på dig. Ja, men för i helvete, jävla. Det går bra nu. Käft. Det går hur bra som helst för han. Road. Oh, mer skott. Ja, tack till M6-arna jag hittade precis. Äntligen. Ja. Äntligen. Egentligen. Tror jag det. Så. Sånt som åker ut. Parkerat och klart. Tjata om. Japp. Ja. Intressant. Jag har ett tumgrepp till din skadad. Är det något du vill ha? Nej, jag har. Ja. Kom nu. Kom nu. Här var det lite mer raskat i A-kontakten. Overallt. Mag dit. Gött att man kan ha SMG mag till pistolen nu. Ja, det är gött. Men alltså, vad fan har de updatat nyss? Eller fan, på de här tre gamesen som vi har kört, har jag for real hittat tre Sirenches. Snyggt, Frasse. Det var någon jävel som kom in här. Vart är han då? Är det din trapp då? Nej, den är inte. Hur fan såg du honom? Jag undrar jag. Det är ni fucking gone, mate. Vi får kolla på videon sen. Det är det jag gör. Vart är han då? Jag har filmbevis. Ja, nu jag hörde han för fan. Nu vet jag inte var. Nej, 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 men han är ju fucking gone, mate. Nu ska vi se här. Bra minne man har. Oh! Vi drar. We bail. Ja. Goodbye, my friend. Så nu säger vi ses. Ja. Abalt. Ja. Yeah. Okay, we should be safe. Level 2 väst här inne. Ja, det har jag redan. Och sen då finns det även en dunk bensin här. Och förlora liv. Ja, lite. Någon som vill ha en kompensator? Till. Ja, är det? Nej. Yes, tack. Släpper den där. Låg extended mag till jag har där. Jag har kompensator till SMG. Och det vill jag. Nej, tack. Gandalf från sitt. Inte du. Och så här. Någon som vill ha en flashhide där. Vad heter det? Flashhide. Flashhide. Eller någon som vill ha en halfgrip kanske. Pinnen kan jag ta. Ja. Så. Ja. Eller kan ta honom om du vill. Nej, jag behöver inte. Idiot. Jaha. Jag brukar klara mig annars. Hust! Oh fuck. Det är inte bra. Folk nedanför. Precis gamla husen. Är
Ingen huset tror jag, Rod. Jag har inte sin hjälm, gammal. Följa med eller? Ja, jag vill lokalisera dem bara, jag vet inte vart de riktigt... Vart exakt de drog. Jo, det där är bilen. Fan vad skadade de här! Nej, jag låter in det röda huset. Helvete också. Ah, ja. De stannade längre bort någonstans. Fan. Åkte till de andra husen. Någon måste hålla ryggen nu. Alltså typ sydöst. Man tittar där åt, ja. Bilen stannade norr. Där folk i våra gamla hus. Oh. Jag har fortfarande ingen hjälm. Ett skott på mig är knockt. Ja, samma här. Hej. Träff på en kille. Sitter i det närmaste huset på fönstren över våningen, längst till höger. Han har ingen aning vart jag sköt, tror jag. Jag kan bara tänka. Ja, då får vi... krypa eller något här. Inte vi får. Har du idiot, han står fortfarande kvar där. Träffa dig igen. Men minst, jag tror de är två. Ja, jag håller ryggen. Nej, vad tråkigt. Road, vad fan. Ska jag smoka? Men Road, kryp neråt. Där ja. Stå kvar, om du kan. Fitta vad vi är där nu. Nej, missa. Du får gå bakåt sen. Jäklar, jag har granater. Han är kvar där uppe, tror jag. Han är ensam. Åh, han måste ut genom, för han måste ut. Bara hålla ryggen nu. Eller håll hoj allting. Det är hoj på våra gamla hus, tror jag. Jag håller mot vattnet. Han är kvar där uppe. Road, för fan, dör inte nu. Han är det fönstret. Eller idiot. Jag är rädd för fan, jag är rädd för hela väst. Jävla skit! Kan någon kasta små kort som fan? Varför ska jag ta först jämt? Fan!
Men vänster. Minst en jävla hor mini 14. Nordväst tror jag han kom ifrån. Dra en till smak om du kan direkt och lota mig. Han är nere vid trädet där. Vid trädet där. Han är rakt nere vid trädet. Där nere, där ja. Du ser honom. Och så har en kar till höger också. Du har en kar till höger i huset. Så du... Ja. Ja, men lota mig direkt nu. Ta allt jag har, jag har jättemycket meds och skit. Oh, folk nära er. En i busken. Så kom. Hörs, hej. Skruv. Nej. Ah, vad i helvete.